Revolt. Länstidningens anställda revolterar mot ägarna. Misstror besked från A-pressens ledning. Flera fel på larmet. Pensionärer vill ha larmtelefoner utbytta. Apparaterna fungerar dåligt. Och så uppmärksammar vi förstås dagens stora begivenhet, Lucia. God kväll och välkomna till den här veckans sista Mittnytt. Nu går de anställda och ledningen för Länstidningen i Östersund ut på krigsstigen. I ett öppet brev till Olof Palme och LO-ordföranden Stig Malm rasar de mot uppgiften att om Länstidningen inte går med i det planerade kommanditbolaget, då går hela A-pressen med 17 tidningar och 2200 anställda i konkurs. Och nu vill de på Länstidningen veta bakgrunden till det hotet. Länstidningen har de senaste åren varit A-pressens flaggskepp och uppvisningstidning. Det var tidningen som vände från fattig förlusttidning till att så småningom gå om konkurrenten och bli störst i länet och störst i Östersund. 1982 fick tidningen genom redaktionschefen Stora journalistpriset för den bragden. Och idag känns då hotet från högsta ledningen nästan som ett slag i ansiktet. Det är tungt alltså för oss som har kämpat här på den här tidningen och häft oss upp uträsket, om vi kan använda det uttrycket. Vi är upprörda över det här. Du har ju fått ändå vissa garantier från ägarna att det skulle vara en tillfällig historia det här, att så småningom skulle ni få självständigheten tillbaka. Ja, jag tror inte på de där garantierna. Jag har varit med så pass länge nu i A-pressen att jag har slutat tro på sånt där. I det längsta hade tidningen, de anställda, ledningen och styrelsen trott att koncernledningen skulle ta reson. Men efter besked från Journalistförbundet och senast igår från kollegor på Norrländska Socialdemokraten att hela A-pressen skulle gå i konkurs om LT och NSD inte rättade in sig i ledet. Då beslöt man gå ut och agera med det öppna brevet. Det är ändå Palme och Malm som bestämmer och då måste vi kräva att de bekänner färg och hotet tror man inte på. Nej, de har inte presenterat någonting konkret för oss och A-pressen har legat dåligt till i flera år utan att det har hänt något sånt här. Så att det har vi svårt att tro det här. Men kollegor på de här hotade tidningarna i södra delarna av landet nu, tror du inte att de är ganska sura på er i det här laget? Ja, de kan uppleva det så, men vi ser inte det här som en demokratifråga. Utan det här är ett ägaransvar. Ägarna, det vill säga LO, har alltså kört den här koncernen tydligen i botten. Och då är det deras sak att ta in pengar i den. Vi har inte mycket pengar att bidra med. Det kanske kan rädda de här tidningarna en vecka. Och det är en väldigt kortsiktig lösning i så fall. Det här hotet, det kan vara ett bekvämt sätt från LO att vilja lägga ner de här fyra kristidningarna och sen skylla på oss. Men det är något som vi absolut inte ställer upp på. Idag har A-pressens ordförande Rune Molin förnekat uttalandet om att hela koncernen går i konkurs om inte kommanditbolaget bildas. Och där står alltså uppgift mot uppgift. Fungerar trygghetstelefonerna? Det marknadsledande märket Telelarm lovar i sina broschyrer att apparaterna är helt säkra och slår larm när de ska. Men i både Ludvika och Gävle har många pensionärer klagat över att trygghetstelefonerna inte fungerar. Och vid ett servicehem i Söderhamn vill man byta ut apparaterna. Där dog nyligen en man sedan trygghetstelefonen inte fungerat. En 80-årig man får en hjärtattack. Vid sängen står trygghetstelefonen. Mannen försöker larma personalen. Larmcentralen registrerar hur mannen upprepade gånger tryckt på larmknappen. Larmet skulle ha nått personalens personsökare. Men den här natten hände ingenting. Personsökaren larmade aldrig och den 80-årige mannen avled. Det här hände på ett servicehus i Söderhamn. När vi blev medveten om den här händelsen som har inträffat här, den här tragiska händelsen, så tog vi omedelbart kontakt med Telelarm. Och vi sa då att ta ut den här utrustningen. Vi vill ha en ny utrustning. De har en senare produkt. Och det har vi förvägrats. Och den frågan kommer vi att driva vidare. Vi ska ha ett larm här som vi kan lita på. Servicehuset Enriset i Söderhamn har haft problem med Telelarms trygghetstelefoner ända sedan installationen i våras.
De 70 gästerna har fått uppleva larm som inte fungerar, batterier som laddar ur och larmknappar som hakar upp sig. Liknande problem rapporteras också från servicehus i Gävle och Ludvika. Ja, det var en natt som nattpersonalen här upptäckte. Det är en som de går hos väldigt ofta för att titta till då. Att en sladd här på baksidan hade glidit ur. Och det gör då att då fungerar inte larmet. Och det ger ingen indikation ner på något sätt eller på sökarna. Har det hänt flera gånger att de här sladdarna glider ur och lossnar? Ja, det har hänt. Jag upprepar. Det har jag påtalat också. Går det att lita på det här trygghetslarmet? Nej, det tycker jag inte. Kommunfolk som kommer till Söderhamn för att studera hur trygghetstelefonen fungerar avråds från att köpa den. Ja, i den här broschyren så lovar Telelarm att vi tar hela ansvaret. Och det är det vi har följt när vi har köpt den här utrustningen. Den har kostat oss mycket pengar. Vi kan inte lita på den här utrustningen nu. Det finns så många problem runt den så att vi måste vidta särskilda åtgärder. Vi kollar den här utrustningen nu varje dag för att veta att den fungerar, och så ska det inte behöva vara. Telelarm som säljer apparaterna är dotterbolag till Televerket och marknadsledande. Trygghetstelefonerna har blivit en storsäljare till servicehus och pensionärslägenheter. Säljargumentet är den höga säkerheten. Ingen produkt är 100% och det tycker jag inte man ska kräva trygghetstelefoner heller. Men man får inte glömma. I broschyren så lovar ju ni att det här är säkert. Äntligen så kan äldre bo kvar i sina lägenheter utan att vara rädda. Står ni för det? Ja, det gör vi. Därför att trygghetstelefonen, det är ett komplement till den vanliga telefonen. Hur förklarar du då att sådana saker inträffar som det som skedde nu i Söderhamn? Det som skedde i Söderhamn var mycket tragiskt. Men jag vill fastslå att den tekniska utrustningen, den har fungerat perfekt. Kan du säga att det går att lita på Telelarm? Ja, det kan jag göra. Nu har Riksskatteverket bestämt ett preliminärt datum för omvalet i Åre. Det blir söndagen den 16 mars. I valet blev 27 poströster felaktigt behandlade, och eftersom Centern förlorade ett mandat till Socialdemokraterna med bara 14 rösters marginal, så beslutade valprövningsnämnden om omval. För en dryg timma sedan avgick passagerarfärjan Fenja från Örnsköldsvik till Jakobstad, förmodligen för sista gången. När trafiken startade här om året skrevs ett femårskontrakt mellan rederiet och kommunen. Men det kontraktet har rederiet nu brutit. Det är ännu oklart hur Örnsköldsvik kommun kommer att reagera. Man väntar just på besked från rederiet om hur det ser på kontraktsbrottet. Nu har regeringen bestämt sig för att betala ut ett förskott på skördeskadeersättningen till jordbrukare i Norrland. I Mittnyttområdet får 1100 jordbrukare i Jämtlands län, Västernorrlands län och nordvästra Hälsingland dela på drygt 10 miljoner kronor. Det mesta av pengarna, 6 miljoner, går till Västernorrlands län. Den 35-årige Sundsvallsläkare som stått åtalad i Söderhamn för medhjälp till grovt narkotikabrott fick idag sin dom på 1,5 års fängelse. Två andra Sundsvallsbor fick 10 respektive 3 månader för narkotikabrott. Läkaren var åtalad för att ha finansierat inköp av hasch för försäljning. Nu riskerar han också att mista sin läkarelegitimation. Kema Nobel protesterar hos regeringen mot planerna på ett naturreservat vid Haverö strömmar. Bolaget vill att regeringen river upp det tillfälliga förbud mot exploatering där som Länsstyrelsen i Västernorrland nyligen beslutade om. Kema Nobel tvivlar också på att staten kommer att få råd att genomföra planerna på det här naturreservatet. Dagmammorna i Örnsköldsvik ska träffas ikväll för att ta ställning till sitt avtal med kommunen. Men idag på eftermiddagen tyder allt på att dagmammorna har fått sina viktigaste krav tillgodosedda och att det inte blir någon dagmammestrejk där på måndag. Idag blev det klart att 4 av de mest kända skådespelarna vid Folkteatern i Gävle slutar där. Det är Sven Wollter, Ulla Sjöblom, Viveka Seldal och Bengt Järnblad. Ulla Sjöblom går i pension och de övriga 3 flyttar till Stockholm. I Sundsvall finns lägenhetskollektivet Gnistan. Det är ett helt nytt alternativ till mentalsjukhus för så kallade senildementa eller mycket glömska åldringar. Och hit kommer personalen till åldringarnas hem.
Och det här försöket det har slagit så väl ut att det lär få många fler efterföljare. I ett höghus i Bergsåker i Sundsvall finns sedan ett år tillbaka lägenhetskollektivet Gnistan. Här bor 16 gamla människor som alla på ålderns höst blivit glömska, så kallat senildementa. Några har flyttat hit från mentalsjukhuset Sydsjön. Alla behöver mycket tillsyn. Här bor de gamla i 4 vanliga lägenheter som de själva har kontrakt på. På dagarna slår man ihop lägenheterna 2 och 2 genom att öppna dörrarna mellan dem. På det här våningsplanet delar 2 män på den här 3:an och 2 kvinnor delar på grannlägenheten en 4. Albin Larsson har bott här sedan kollektivet startade för 1 år sedan, men han är fortfarande osäker på var han har sitt rum. Närminnet är borta. Det är ditt rum det här. Ja. Du känner igen det? Jo då. Det gör jag. Vad är det du känner igen? Ja, det är nog dinstaka. Det är en kort. Ja, det är familjen Hilmar. Det är morsan sitter och så är det syskon. Albin Larsson och Emil Zetterqvist, de delar på den här lägenheten och de trivs. Ja, det är bra här. Jag tror att det är väldigt bra här. Lika bra som hemma. På Gnistan arbetar 6 personer heltid. En av personalen sover här på natten. Det finns ett larmsystem som väcker personalen om någon av de gamla lämnar sin lägenhet under natten. På dagarna försöker man att aktivera de gamla. Det gör bland annat att de sover lugnare på nätterna. Och personalen tycker att det här är ett bra alternativ till mentalsjukhus. Jag tycker det är jättebra. Det är det bästa alternativet man hittar på just nu för de här senildementa. Förut har det bara funnits ett alternativ och det har ju varit då en sluten vård. Och det är många som har väldigt mycket kvar som man kan ta vara på och kan få liksom en drägligare tillvaro och få lite bättre de sista åren de har kvar. Hur är det att jobba här då? Det är jätteroligt. Tycker du att det skulle bli fler sådana här lägenhetskollektiv? Ja, det tycker jag. För det här heter ju Gnistan. Och det ska bli flera gnistor. Det skulle bli en stor eld över hela Sverige. Och nu SMHIs väderprognos som säger att det ska bli kallt igen. Under kvällen kan det fortfarande vara mulet, disigt och ett par plusgrader. Men i natt blir det omslag i vädret då en frisk eller hård nordvästvind breder ut sig över hela Mittnyttområdet. Den för med sig kallare och torrare luft och molntäcket kommer i natt att lätta på de flesta håll. Imorgon bitti blir det klart eller halvklart. De västra Jämtlandsfjällen kan få en del snöbyar och det blir kallare än igår. Allmänt ett par minusgrader och blåsigt. I fjällen och längs kusten delvis hårda nordvästvindar. Under natten och morgonen är det risk för halt väglag då vägbanorna fryser. Till lördag eftermiddag förändras inte vädret annat än att vinden avtar och det blir kallare mot kvällen. Alltså ganska soligt imorgon. Vädret för söndagen, då blir det i allmänhet klart till halvklart med svag vind och 6-12 minusgrader under dagen. Ett område med snöfall berör Dalarna och Gästrikland fram på dagen. Och apropå väderprognosens halkvarning kan vi berätta att halkan redan satt in i Östersund. Där är vissa busslinjer en halvtimme försenade på grund av halkan nu ikväll. Däremot hade polisen där en lugn lucianatt trots blidvädret. Och lugna lucianätter, det rapporterar alla de större polisdistrikten i vårt område. Och här på Mittnytt fick vi i morse besök av luciorna från förskolan Riddaren här i Sundsvall.